Här står vi i en skola där de har hälsoundersökningar. Och här inne har de ett hörseltest. Där borta är ett syntest. Och ett rum lite längre bort gör de blodprov och alla får avmaskningsmedel. Och allt det här är möjligt för att ni är med och stöttar världens barn. Tack för att ni gör det.